Nu är vi i Beijing i Kina, titta på jättepannorna. Men vad är det så? Det här är nog en av ungarna. Så vi har sett några stycken som är lite större. Han ser lite tillplattad ut på ryggen, men kanske han har liggsår. Man vet aldrig. Ja, precis lik människa. Han kan liggsår i handen och som hon. Och nu borstar han av sig när han ska ut på i sängen. Så det inte blir smulor i sängen. Jag kan ringa. Kanske har skadat. Jag har skadat. Ja, det är möjligt att det var det här.